Sorry. Hop, better. Va? Ja, det är jag och Charlie. Okej, men då byter man... Vilka är backar då? Du och de två skriven, Peter och Samma. Ja. Då byter man lite... Vi är bara tre backar nu. Ja, bara tre. Det är bara tre backar nu. Ska vi byta sida eller vill ha den där? Du har... Kör, kör, byte! Jaha, ja, du byte, okej. Okay. Samma! Ja. Bra spel, Jocke. Bra, Jocke. Måste spela smart som back nu. Och inte åka. Och inte på onödiga puckar. Ja, Gurra. Vi måste Gurra på bitar. Då kommer han vara helt slut resten av träningen. Han är inne i kroppen med biten! Nu. Byte! Byte, Peter! Peter, höger! Nej! Sorry Peter, jag var mitt nu.
Inne ribba. Nej, inne. Bra Gurra, det är bra. Kör vi. Bra gubbar, spela smart. Vi måste försöka få avsluten från sidan. De där stolparna bredvid varandra. Så. Och då kommer den också i runden om man missar. Och backarna ser upp på andra sidan. Bra där! Häng med nu! Ja! Bra jobbat, boys! Mycket bra, Jimmy. Nej, jag trivs bäst på höger. Jag håller mig på höger. Beat up!
Jag vet inte. Jag vet inte om du var inne eller vanliga. Han vet. Du var inne, eller hur? Var du inne? På inneribban eller utenribban? På inneribban. Kör, kör, kör! Bra! Du har kämpat, Kalle. Hela tiden störa dem. Får inte äga puck. Nej, vi måste skjuta från kanterna. Vi kan inte skjuta framifrån. Sorry. Peter!
Vart lirar du nu? Vilken position? Jag är center. Hopp! Jag vill vila. Nej, men han vill inte. Han måste vila här, Peter. Ja, det kan jag få mig vattenplan. Bra Jocke! Bra Gurra! Vi kan byta, Charlie! Bra! Bra! Händer med skotten idag. Va? Vad sa du? Han släppte ju förra, han var ju ärlig förra. Jag tror, om han säger att han vinner, var den inne. Det är lugnt. Jag sätter mina nu. Nu är färdigkladdat. Upp!
Det är bra kämpat. Måste spela snart. Bra! Bra Charlie! Vad fan? Kunde han inte ta hand om pucken? Trodde du det var säker? Lämna han i sticket. Det är bra, det är bra Jimmy! Jättebra ju! Skjut med nu killar. Det är bra kämpat Charlie. Wow, wow. Jaha. Det är bra kämpat Peter. Bra Kalle! Hej! Wow. Och nära. Åh,
vi har. Bra. Bra Charlie. Peter! Det är bra spelat, boys. Låt de andra åka som galning. Vi tar med krysset. Ja, Peter! Smart! Bra jobbat! Det är bra spelat, Gula! Lite! Bra kämpat! Peter! Lirar vi smart! Oj! Vad dubbelt den här! Bra! Bra Niklas! Vad säger du? Jag ska göra det. Jag vill orka.
Försöker spela smart, bara bila. Här bort! Nej! På backen! På backen! Byte! Va? Ta det för det passar. Det är lugnt. Det är lugnt. Jag trodde att han skulle sätta den med backhand. Försökte täcka mitt. Jag trodde att han skulle vända och passa in. Nu gjorde han. Jobbigt. Ja, vi måste börja sätta våra lägen. Det Peter. Här. Det är bra. Bra Jimmy. Bra! App. På! Han behöver hjälp! Bra! Mycket bra Charlie!
Jag var till Jocke. Byt till sida. Höger, höger, höger. Jag är höger, du är vänster. Akta rygg! Fan, jag träffar igen. Här kommer till mig! Byte Peter! Lägg dem bakom målen så skillnar det bara. Det blir bra det. Du kämpar. Jag sa att du blev sköt då. Du kämpar. Grymt. Vi måste börja fiska. Vi kan börja fiska. Kalle, byte. 5 minuter senare. Han är ju kört om 5 minuter. Thank you.
Han kämpar. Ja, det är för snällt. Peter! Jag kan köra center om du vill. Bara lite som var. Jag hade aldrig köra back då, eller? Nej. Det är bra Peter! Helt jävla rätt ju. Bra, Micke! Här tillbaka! Andra kant! Bra! Det är lugnt. Upp!
För fan, vakna! Kör, Kalle! Vi har ju chanser. Men de sitter. Bra, Jocke. Nybrott! Ja, jag kommer. Måste bara spy klart. Kör sista, Henrik. Ja. Bra, Jimmy! Yeah!
Bra, Kalle! Jocke! Bra! Ge mig! Asså. Åh, fy fan. Ja, ju mindre man har, ju vassare blir det. Ja, jag vet inte ens. Jag stannar åt höger, men inte åt vänster. Jag flyger. Jag igen, den kör typ, eller hur, 25 eller någonting. Han som inte har 26. Ja, jag kör 26. Ja. Men han som inte är så far. Ja, visst. Nej, han började snacka om, ja, men det är kallt i den här hallen, så vi tar lite extra, lite vassare. Ja, då tar de större. Ja, just det, vassare, ja. Men det är inte kallt. Nej, nu är det inte. Skönt att vinna på sista målet igen. För jävla rättvis. Så många chanser som vi brände idag. Tack för god match, Jonas. Tack, detsamma. Det där är ju våra, eller? Det var ju backen. Ja. Livsfarligt. Svindyra till det. Ta de andra två här. Det har inte plats för mer. Åh, fy satan. Jag har jobbat en ägg. Det här gjorde du bara för jävla. Bra.
Det är några pinnar kvar borta, fick ni med dem. Tack för